1, Nightheart med Greppe 5. Henrik Will provar en bit ut i banan. Nummer 3, Notos, väntar på stretchen. 1, Nightheart med dryga hundringen kvar till mål. 3, Notos försöker invändigt och utvändigt. Kommer nummer 5, Henrik Will med Robert Berg. Han har längden till godo med nummer 1, Nightheart. Vi ska in för upplopp i lopp 2. Nummer 8, Glorious Rain är det som leder. 8, Glorious Rain med klart grepp 1. ID Excellent där andra. Nu försöker nummer 7, Global Chitchat en bit ut i banan. Men Johan Untersigner, han lättar på tömmarna och åker ifrån sina konkurrenter med 8, Glorious Rain. Hard Landing. Vi ska in för upplopp i lopp 3. Det är 9, Donna Summer som är gott gående sen bit ut i banan. 9, Donna Summer har kopplat greppet på de invändiga där försöket få Nocturne Zoom via stretchen. Men det är klart grepp för Emilia Leo som kommer att vinna det första utgångsloppet med 9, Donna Summer. 1, Francesco Sett har stuckit ifrån sina konkurrenter när vi är inne på upplopp. 5, Emanuel K är andra och gör upp om finalplatserna bakom. För ett Francesco Sett har greppet här med hundringen kvar till mål så är det Daniel Redén. Örjan Kihlström på väg till finalen med 1, Francesco Sett. 2, Grant Hall försöker att försvara sig mot den utvändiga nummer 7, Aquarius Face. 7, Aquarius Face har kopplat greppet på invändiga nummer 2, Grant Hall. Och med hundringen kvar till mål så fin åker Adrian Collini till finalen med 7, Aquarius Face. En inför upplopp, ensam Majestät 7, Is No Good Dam. Har vänt ut och in på sina konkurrenter 3 gånger om och har hundringen kvar till mål. Och i sin mycket fina stil kommer att han att jogga till finalen. 7, Is No Good Dam. Inför upplopp i det 7:e loppet. 6 Bright Crystal leder. 6 Bright Crystal, 5 Sintra. Här kommer 9, Deborah är så en bit ut. 6 Bright Crystal, 9 Deborah Esso försöker den sista biten och slugga sig till seger. 9 Deborah Esso. Ligger strax inför upplopp. 4 Felix Orlando är det som leder. 7 Usain Lobel är fortsatt andra. 4 Felix Orlando är det nummer 7, Usain Lobel som inte har gett sig på utsidan. 100 meter kvar till mål, 4 Felix Orlando. Här kommer det andra spår, 7 Usain Lobel en sista gång. 4 eller 7 det sista i mål och det är stenhårt. Strax inför upplopp i det 9:e loppet. A Perfect Face leder. 5 Kebamil utvändigt. 3 Perfect Face med grepp 5. Kebamil har inte gett sig på utsidan. 100 meter kvar till målet. 3 Perfect Face eller nummer 5 Kebamil. Det står och väger den sista biten. Det är 5 Kebamil. Då ska vi inför upplopp i lopp 10. 9 Glamorous Rain med grepp 3. Olga Toma försöker på utsidan. 9 Glamorous Rain, 3 Olga Toma försöker. Nu försöker även Good Vibes via stretchen. 9 Glamorous Rain, 5 Good Vibes närmar sig. Det är 9 Glamorous Rain. Vi ska inför upplopp i det 11:e loppet. 3 I May Be provar att rycka ifrån nummer 6 Nance Cash. 3 I May Be, 6 Nance Cash har inte gett sig på utsidan. Hundringen kvar till mål så är det nummer 6 Nance Cash som kopplar greppet för Henriette Ladsen. 6 Nance Cash.